Gött. Jag ska bara sätta mig till rätta här med mikrofonen. Jag var tvungen att ta med mina shorts, mina byxor, för att de prasslar så mycket. Man behöver aldrig ha byxor på sig. Det är så. Alltså, ja, det beror på. Jag vet inte om det håller upp i en domstol ifall jag skulle springa ut näck. Ja, men det beror på om du är full kommando under byxorna eller inte. Det var bara byxor i skavlägsna ålder. Ja, get a grip. Med Spelsnack, och jag heter Oliver Thulin, och med mig har jag min kompis Jimmy Seppele. Hur är läget med dig, Jimmy? Det är bra och härligt varmt att höra. Ja, det är väldigt, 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 väldigt varmt. Idag är det inte riktigt lika varmt som det har varit andra dagarna, men det är fortfarande varmt. Vi har det. Härligt, härligt, härligt. Man ska inte klaga. Snart är det vinter igen. The winter is coming. The joy. Och utöver mig och Jimmy har vi en ärad gäst som heter Ida. Ja, det stämmer bra det. Eller Andrea som du kallade mig tidigare. Ja, jag var tvungen att slänga mig under bussen. Jajamän, den där kommer du få höra. Du blir inte kallad Andreas. Nej, men det hade ju funkat det också. Lika väl som Andrea liksom. Ja, och min hjärna. Alltså jag kallar min flickvän som heter Jenny för Jimmy ganska ofta. Ja, men namn är ju ganska krångligt. Ja. Jag kan komma från min mamma som brukade kalla mig, först är det min lillebrors namn, sen är min pappas namn, sen kattens och sen hundens namn, och sen är det jag. Ja, ja, men då vet du vart du är i prioriteringsordning. Nej, men jag tror det är ganska många som läser Andrea. Men det är för andra ideal. Andra. Mm. Och jag tänkte mig inte, för jag vet att det heter Ida. Jag följer er på Twitter och har gjort det ganska länge. Ja, trevligt. Ja. Så, tror jag. Och jag vet att du är en fantast för korv. Mm, det kan vara så. Det kan vara så att jag faktiskt är den som vet mest om korv. Ja, men du hade en jättelång liksom tweet-serie med korvfakta, eller vad då? Ja, jag har inte riktigt kommit i fatt på den än. Men, nej, men jag ändå, tänker att du fick det liksom, kanske... Jag hade inte kunnat få mer än typ 3-4 stycken, kanske. Du hade ja, ändå den en är ganska... uppe i 155 nu. Åh, helvete, det är mer än jag trodde. Ja, inte alls illa alltså. så tro mig, jag lovar, jag vet att du heter Ida. Det var min liksom, det var min hjärna som förrådde mig. Det är okej. Okay. Och jag ångrar mig med en gång, eller? Nej. Jo. Hur är läget, okay, Ida? Det är bra faktiskt. Härligt. Det är lika varmt hos dig. Ja, alltså väder är sånt här som jag inte tänker så otroligt mycket på, men jag är ju en fryslort. Ja, ja. Så nu har jag väl i alla fall lagt av med vinterjackan. Men jag sitter fortfarande med filt och sockor på kvällarna. Ja, det är inte illa. Nej. Bor du på Nordpolen? Jag tror det. Ja, det låter så. Det känns så i alla fall. Jag har frysit sedan i augusti. Helvete, ja, så är det frysen. Och Jimmy. Så är det för vissa. Hellre för vissa. Hellre för varm eller för kall, Jimmy? Jag är hellre kall än varm. Ja, det är inte så roligt om man ska gå så här och svettas och så. Det precis. Tycker jag väl inte så man kan fräscht. Alltid klä på sig mer kläder, men det är svårt att ta av sig när inte har kläder kvar. Ja, så är det ju. Men jag hatar att vara kall så mycket, så jag tror fan att jag är lite för varm. Nej, jag har hellre lite kallt. Alltså betoning på lite nu då. Jag tar ju hellre 50 minus än 50 plus, om man säger så. Erkänn att ni vill ha det lite lagom. Ja. Det klassiskt svenska svaret. Lite ja. Lagom. Man säger som lagom. Lite lagom. Och man är aldrig nöjd. Det är alltid nej. Någonting som kan bli bättre. Ja. Alltså, det är ju faktiskt så. Ja, idag nu har vi pratat om vädret och sånt bullshit, så nu ska vi prata mer om spel. Ja, jag hatar faktiskt att prata om väder, men det är bra. Om man kommer över den här lilla så här, obekvämlighetströskeln, så
blyga och inte känner varandra och sådär. Du skötte dig faktiskt exemplariskt. Så det är bra jobbat. Jag märkte inte ens att du hatar att prata väder. Nej, jag är van sådär. Jag måste ju det lära mig. Att kunna umgås med andra människor. Skitbra. Och prata väder ibland. Så du ska säga att du berest i kallprat? Ja, jag måste det. Jag måste vara det. Alltså, om man ser till mitt dagjobb som jag väldigt sällan pratar om, så måste jag vara bra på att prata med andra människor. Och då kommer vädret upp typ? Ja, men det är ju alltid vädret. Och ja, vad är det mer då? Nej, det är nog främst vädret. Jag har lärt mig också att prata om husvagnssemestrar. Jag har även lärt mig att prata om vad fan heter det för någonting? Ullared. Har jag lärt mig vad det är för någonting? Jag har lärt mig prata om när det har varit något så här, någon, vad heter de för någonting? Jag, nu har jag tappat namnet på dem. Jag kan det när jag är på dagjobbet. Då kan jag såna här saker och kan låta ja, okej, okay, jaså. Mm-hmm. När det gäller typ så här kungafamiljen, att det händer någonting kring dem och sådär. Jag skiter i kungafamiljen, men jag kan köra rollen. Husvagnssemester lät väldigt specifikt alltså. Det är helt otroligt, men det känns som att varenda jävel har en husvagn eller en husbil. Men är det den äldre generationen som har det? Nej, faktiskt inte. Alltså det känns som att det är väldigt spridda skurar på det. Alltså, jaha, du bor nog inte där vi bor. Nej, men jag tror att det kanske hör till att jag träffar så otroligt mycket folk också. Så där, så det, jag känner inte en snubbe under 50 som har husvagn. Nej. Och då är det liksom ingen i Göteborgsområdet, utan då är det liksom längre upp i landet, ute i urskogarna. Men ja, jag är väl urskogen. Ja då. Men jag gillar husvagnar. Jag tycker det är skitmysigt. Vi var och campade. Vi brukade hyra en husvagn, jag och min familj, på somrarna. Och bara mysa. Det var härligt. Jag vet inte om jag klarade idag. Gameboy eller något? Ja, Gameboy och Harry Potter-böcker hade jag med mig, och PC Gamer. Det var liksom runt den tiden då jag började läsa spel. PC Gamer var den första tidningen jag började läsa. Och med Mats Nylund och hans flygsimulator-recensioner och grejer. Ja, nu kan man väl packa med sig en Switch då, om man ska någonstans. Precis. Jag tror jag håller mig ifrån. Nej, jag stannar helst hemma. Jag drömde en sån sjuk grej i natt. Ja, grattis. Eller vad säger man på sånt? Ja, alltså, jackpot! Jag brukar Jimmy är mitt liksom bollbräde. Så fort jag har drömt något konstigt, vilket är typ varje natt, så kommer jag bara, Jimmy, nu ska bara veta vad jag drömde. Och det låter aldrig riktigt lika coolt. Men i natt drömde jag att jag mördade en jävel. Och jag var sån jävla badass. Jag kommer inte ihåg, det var någon snubbe som hade typ förrått mig, och jag var den här maffiabossen. Och på något sätt så har jag typ, han har lämnat mig och dö, jag kommer inte ihåg detaljerna. Det var någon skyskrapa som rasade och jag överlevde. Och så kom jag till ett kök där han står och gör sig en macka med skinka på. Han har precis tagit ut skinkpaketet. Eller var det korvsmirgis? Nej, ingen korv faktiskt. Är du säker på det? Vi kan säga korv. Okej, det är korven. Och så han håller korven i handen och så ser han mig. Han bara, jag bara, hallå? Nu räknar inte man se mig, va? Vad händer med dig? Jag bara, så det här är vad som kommer hända nu. Nu ger du mig korven. Han bara, varför? För jag gillar korv och jag vill inte ha ditt blod på dig när jag skär halsen av dig. Och så mördade jag honom. Jag tog en sån liksom grillspett eller vad det var, och körde igenom halsen, och sen så smällde jag en stol rätt i ansiktet på honom. Och så kommer Spider-Man och frågar mig varför jag mördade den. Det var konstigt. Ja. Jag tänker att Freud skulle ha pratat någonting här om det stora korvavundet eller någonting sånt. Ja, eller skinkavundet. Men det är nästan samma sak. Ja. Tänker jag. Och alldeles nyss så sa jag, nu ska vi prata spel. Ja. Jag har den tendensen att bara liksom trilla in på andra grejer. Jimmy, du kanske ska ta över innan jag förstår. Har aldrig hänt mig. Ska jag ta över? Vad ska vi prata om idag? För jag vet faktiskt inte. Vilket förklarar allt kallprat om drömmar och väder och allting. Jag vet inte riktigt heller vad vi ska prata om idag. Så spelväg egentligen.
Jag har ju spelat, jag har börjat på Detroit som vi pratade om förra veckan. Mm. Jag är väl inte överdrivet förtjust än. Hur långt har du kommit ungefär? Jag tror att jag kanske har spelat 2-3 timmar. Det känns som att jag typ har kommit igenom första akten, så att liksom alla de här tre karaktärerna man följer nu liksom har fått sin egen setup, så man liksom börjar se, okej, det här är liksom lite vad spelet kommer att handla om. Mm. Vad är det som gör att du inte fastnar då? Liksom? Alltså, för jag har ju hört ganska mycket hype kring det här. Ja, alltså, även jag var sugen. Alltså, jag är inte överdrivet förtjust i David Cage, för att han... Han vill se spel och sånt som konst, och han tycker liksom att det är viktigt att kunna driva narrativ och sånt i spel, vilket jag håller med om. Och sen så kan inte han riktigt låta bli att älska dålig actionfilm från Hollywood och sätter in det i sina spel. Vilket det finns mycket av, både i Heavy Rain och Beyond Two Souls. Och samtidigt finns det väldigt höga toppar i båda de spelen. Så man tänker, alltså här har du de här subtila små grejerna som bara är riktigt, riktigt bra. Mm. Och riktigt, det syns inte i Detroit än. Det finns jättebra skådespelarinsatser där man känner verkligen bara, wow, vad de jobbar med det här kassamanuset. Och han är väldigt mycket så här att allt tillskrives på näsan just nu. För det är verkligen så här att, ja, ah, men kanske, okej, okay, ah, okay, det är så, det är precis så det. Nu sa den karaktären exakt det jag tänkte, okej. Okay, Så på det sättet är spelet just nu. Att jag inga får liksom överraskningar inte, eller? Nej, och det finns inget utrymme till att jag liksom får tänka själv att kan det vara så här? Utan det är liksom så här att om man är en karaktär till exempel riktigt rutten, då liksom den är så pass rutten att det nästan blir parodiskt. Är det någonting man tänker att okej, okay, spelet kanske linar lite åt det här hållet? Ja, jo, men det är liksom, spelet säger rakt ut att så är det. Liksom. Det finns inget tillfälle att reflektera över det. Så det är lite tråkigt. För att då blir det så här, då känner inte jag mig investerad eller ens intresserad. Du vet ju vad jag tycker om, jag har aldrig spelat Fahrenheit, men du vet vad jag tycker om Heavy Rain och Beyond. Ja. Skulle du säga att det finns en chans att jag skulle tycka bättre om detta? Men jag vet inte. Jag gillar inte de spelen. Nej, jag har faktiskt inte ens kört dem. Oj! Okay. Nej. Det är en upplevelse att spela båda. jag har förstått det, de kommer ju ibland så här på rea och så tummar jag lite på dem och så tänker jag så här, nu ska jag ta av de här spelen, för de här spelen måste man väl ändå liksom beta av på något sätt, men det känns som att det alltid finns andra saker som är mycket roligare att prioritera. Det är ett komplicerat förhållande jag har, för att det finns, som Jimmy sa, det finns toppar liksom även i typ Beyond, som jag tycker är liksom ännu sämre än vad Heavy Rain är, så finns det scener och delar och idéer som jag tycker att det här är liksom väldigt, väldigt intressant, och det skulle kunna bli väldigt spännande situationer att göra intressanta spelsekvenser av. Men det är precis som Jimmy säger, att han liksom gärna drunknar lite där typ B-sci-fi actionfilmer. Och det känns som att det är väldigt mycket yta före substans, och liksom att de verkligen vill skriva på näsan exakt hur du ska känna, och de liksom manipulerar dig, och det är hoppigt och väldigt liksom väldigt fullt av logiska luckor och högtravande och melodramatiskt, och jag bara har svårt för det. Jag startade faktiskt, för att Beyond är ju gratis på PlayStation Plus nu den här månaden. Ja. Och jag startade, för att det spelet, när det släpptes på PS3, det kördes i en helt, vad heter det? Icke-linjär kronologi när man spelar. Liksom att den hoppar fram och tillbaka i hennes liv. Så att i en scen kan hon vara en 6-åring och nästa så är hon i militär och sen är hon tillbaka till att vara tonåring. Med PlayStation 4-versionen kan du spela det i kronologisk ordning, så jag slängde igång det förut idag. Bara för att alla pratar om Detroit, och liksom då blir jag sugen bara för att alla pratar om det. Och jag känner att det finns liksom särskilt i liksom tidigt där i spelet, när hon är liten och bara försöker vara en vanlig unge, så liksom så är det faktiskt rätt bra. Det är bara att det håller sig inte så länge. Snart så liksom ska hon ut till Afghanistan eller vilket land det nu är, Mellanöstern, och liksom döda folk, och sen så blir det någon science fiction thriller, och sen blir det liksom det kan inte riktigt bestämma sig vad det vill vara liksom.
Ja, sen det ska alltid vara något så här riktigt, riktigt hemskt som händer. Liksom, det ska liksom dras till sin spets hela tiden. Jag bara föreställer mig hur David Cage sitter där framför, liksom, framför brasan i sin stuga i Frankrike och bara what can be the most soul-crushing thing to ever happen to a human being? Och så, nu gör jag en jättedålig franska. Ja. Ja, jag vet inte hur det ska låta, så jag tyckte det lät rätt bra. Och liksom bara hitta på liksom typ att förlora ett barn, att bli alkoholist, att vara hemlös, och så liksom bara okej, nu måste jag slänga ihop alla de här grejerna så att det blir en grej. Men det är som en scen i Beyond när man är typ i Afrika eller någonting, och så är det en unge som försöker skjuta en, och sen av någon anledning så hamnar man i något ställe där man försöker ta sitt eget liv. Liksom, det händer inom loppet av några minuter bara. Det, alltså, så är det inte lika farligt än, men liksom redan första scenen, och den finns som demo på PS4 också. Okay. Och det är den vi har sett på PS... Nej, vi har sett det på E3, det här demot. När man spelar som Connor, den här polisen, och så är man ute på något tak, och så har han ett barn som gisslan. Liksom. Och då är så här, då lurar jag den här då androiden att lita på mig. Jag fick han att lita på mig, utan jag lurade honom att jag var värd att lita på. Att jag var så här, lita på mig, vi kommer liksom inte göra det illa någonting. Alltså, jag vet ju inte hur uppdraget liksom är strukturerat. Jag vet ju inte att målet är att skjuta den här androiden sen är det klart, vilket det sen är. Men det visste inte jag, men liksom det är så här att jag förstår ju att spelet liksom försöker manipulera mig. Antingen kan jag vara direkt med honom, eller så kan jag försöka liksom isa honom in till det så han bara släpper ungen och så klarar han sig. Och så står man där, får ungen att släppa honom, och direkt när liksom ungen är säker, då skjuter de så här, så här sniperkulor genom huvudet, genom bröstet, det bara flyger plastdelar, du vet. Och så tänker man så här, alltså får en android typ, liksom skjuter man en android i huvudet, så tänker man, men något kretskort borde gå sönder så att den liksom inte fungerar längre. Men då så här, den här androiden ner på knäna, liksom man får se kameran panorera framifrån, gå närmare och närmare, typ zoomar in på hans ansikte, och så bara I trusted you. Och sen så du vet, liksom, och man så här bara nej, alltså det är så här, då ska jag liksom få så här, åh gud, jag lurar den här roboten som är programmerad till en viss grej, och liksom det liksom blir för mycket liksom, istället för att jag själv kunde liksom känt mig kanske rutten för att jag hade gjort det här, även om jag inte gjorde det för att den här bröt faktiskt mot lagen till exempel. Så att det är mycket såna här grejer, mycket så här spela med musiken så att man inte ska känna, alltså även i odramatiska scener så är det dramatiska grejer som händer, som försöker hela tiden trycka på känslosträngar, känner jag. Och då som blir du mer, inte har. Precis, jag är en helt kall människa. Yeah. Men som typ så här, inom en scen som jag spelar nu så faller man två gånger. Liksom egentligen helt odramatiskt. Men då blir det så här, det går i slow motion och så här jättebombastisk musik och så här, va? Alltså det klingar bara dåligt med själva liksom spelet i sig just nu, ens vad som händer, så att det är mycket sånt. Så att det är inget finlir, utan det är lite så här, det är väldigt alltså on the nose. Ingen subtilitet, liksom more is more mentaliteten, och det finns ingen liksom växel annat än total jävla misär, vilket gör att allting bara är grått liksom. Det är, alltså, man måste ha någon sorts balans liksom, mellan misär och bara vanligt liv. För att, som jag spelade Beyond förut, liksom, varenda scen slutar i någon smärre tragedi. Liksom. Ja. Men det tycker jag ändå Heavy Rain lyckades relativt bra med. Ja, alltså, där jag minns tyckte jag ändå att inte... Nej, nu är det flera år sedan. Alltså, det är, när kom Heavy Rain ut? 2010? Ja, det låter jag rätt. Tror. Ja. Jag har inte spelat det sedan dess. 2010 borde det vara. Ja, men då kändes det inte som att man liksom, för att det var en så tydlig händelse, vad man skulle leta. Alltså, den här ungen som dör och sen försvinner den andra ungen, och då handlar liksom spelet att leta efter ungen liksom. Jason. Nej. Så att då liksom Sean. Ja, då funkar det liksom tematiskt med spelet, men det här hoppar ju väldigt mycket med de här tre karaktärerna, och Beyond hoppar väldigt mycket med de här tre karaktärerna, så det kan bli lite för mycket. Men samtidigt så jag har inte kommit Beyond fast bara en karaktär. Nej, för de som jag pratar med, de säger att det är liksom det bästa spelet som har gjorts i David Cage. Ja, som David Cage gjort. Ja, precis. Ja. Det är möjligt. Det kan inte jag svara på än. Nej, precis. Så det blir intressant att se om du vänder sen eller inte. Ja, alltså, det ser jävligt snyggt ut om inte annat.
Och fast efter man har spelat God of War så tycker inte jag att det är så snyggt. Ja. Nu har inte jag en PS4 Pro heller. Jag har en vanlig PS4. Men alltså, vissa grejer ser jättebra ut. Håret på vissa saker ser inte bra ut. Så att det är liksom så här, är inte konsekvent i det heller. Men alltså, God of War är så pass snyggt så att det är liksom... Oh, jag grät för att det var så snyggt. Det är så... Har du en PS4 Pro, Ida? PS4 Pro och en sjukt jävla bra TV. Det är som jag. Alltså jag är lite sugen. Jag är lite sugen på PS4 Pro. Mest på grund, faktum är att jag har inte känt behovet av att köpa en Pro av PS4 eftersom jag inte spelar tillräckligt mycket på PS4. Mm. Men jag har en Xbox One X till exempel. Tills fotoläget i God of War, för jag såg så många bilder och vad så du vet, de zooma in på så här yxan och hans grejer. Jag var så här, jävlar vad detaljerade bilder. Det är så hoppar grymt in, detaljerade modeller i spelet. Hoppar in i God of War, för att nu vill jag också ta såna snygga detaljerade bilder. Zoomar in på yxan och bara, det är suddigt för mig. Så att det var knäckande alltså. Så att typ fotoläget i God of War har gjort att jag vill ha en PS4 Pro, men jag känner väl inte riktigt att jag kan sätta de pengarna på grund av det. En annan grej med David Cage spel, att han är så noga med att liksom ansiktsuttryck och sånt ska vara så realistiska som möjligt, men jag tycker ändå att han lyckas inte riktigt ta sig ut ur den här Uncanny Valley grejen att ögonen känns döda på något sätt. Kratos är liksom mer, precis som Nathan Drake, känns mer levande än vad det jag har sett i Detroit. Men sen så är de i och för sig robotar, så att det kanske är meningen också, jag vet inte. Något som är helt sjukt i Beyond, nej inte Beyond, Detroit, är det att när man startar spelet så kommer man till huvudmenyn och då är det en så här typ Westworld Android där i början som presenterar för dig vad du kan göra i menyerna. Vilket känns jättekonstigt. Och idag var det så här, vill du göra en undersökning och säga vad du tycker om spelet? Och man bara, what? Men den här Android bara, gör en survey. Jag vet, det är helt sjukt. Det är så random. Är det en riktig survey som faktiskt hamnar någonstans, eller är det bara för effekt? Jag tryck på nej. Men jag antar att man kan göra den. Och sen så typ när jag gick ut i menyn efter att spelet. Kan du inte bara göra det som ett experiment, så får se vad som händer med dig? Oh, men jag kände mig lite så här, för att just nu så skickar jag bor i Huddinge kommun, och nu har de skickat ut en så här enkät som de vill att man ska delta i, så att man ska typ säga vad man tycker om att bo här och vad man tycker ska bli bättre. Mm-hmm. Och jag hoppas typ, att du nämnde alltså, nej, de typ jagar mig, för jag har inte svarat på enkäten än. Och så bara, här är en påminnelse, bla bla bla. Och så man bara, nej. Och sen fick jag den i pappersform. Så bara, här, eftersom du inte har svarat på enkäten än, så får den här i pappersform, du föredrar det istället. Så jag känner mig lite så här jagad. Och då blir det blir för mycket också när David Cage vill att jag ska svara på om jag tycker om hans spel. Jag hoppas att du nämnde blodbadet utanför hissen i din byggnad. Just det, nej, men jag nämnde den som kallade mig rasist vid tågstationen. Aha, ja. Så hade du någon som blivit trakasserad i din närhet? Så bara, ja, det har jag, av någon random person som kallade mig rasist på tågstationen. Så att jag började liksom ifrågasätta vad jag har för utstyrsel på mig. Men går typ med hemliga nazistsymboler på min klädsel. Mm-hmm. Du som är så snäll. Ja, uppenbarligen inte, jag vet ju inte. Men du sa ingenting. Du skulle ha frågat. Men jag sa ju det, jag bara, jag har inte gjort någonting. Och han bara, jag vet, jag ville bara säga det till dig. Och han bara, jaha. Men att finnar är ganska rasistiska, har jag fått lära mig. Vad sa du för någonting? Finnar är ju ganska rasistiska, har jag fått lära mig. Mm-hmm. Jag är finlandssvensk. Jag också. Hej! Hey. Då är inte du heller så här någon fan av sannfinländarna. Nej. Jag vet inte hur noga du har koll på finsk politik. Jag blir lite påtryckt av att höra så där från släkten, men jag inte mycket. Nej, jag har inte kontakt med någon av min finska släkt som bor i Finland faktiskt heller. Jag vet bara att finlandssvenskar inte är populära. Nej, vi kan nog prata en hel podd om min senaste finlandsresa, men jag vet inte om det passar in här. Nej, men berätta mer. Vad hände för roligt i Finland? Nej, men det märks ju av helt enkelt. Kan man väl lugnt påstå det där med att alltså när jag har rest till Finland i många år så har jag ju ändå kunnat komma dit och prata svenska och liksom kunna ta mig fram utan att liksom prata någon finska och sådär. Nu så blev jag liksom kalla handen på något sätt. Ingen ville prata svenska med mig. Det. Ingen ville prata engelska. Jävla mudblood. Ja, men finnar är väl... Nu är jag väldigt
Det här är mina egna fördomar, men finnar är väl generellt inte jättebra på engelska. Jo, fast det har de ändå varit sådär. Så, men det var mer liksom att jag kände av att det har blivit en liten attitydförändring sådär. Att man vill hålla på sitt finska språk och så. Det här är en väldigt, väldigt liksom subjektiv upplevelse från när jag var där. Och jag bara liksom från hur det har varit nu de senaste... Ja, från när jag var där för 5 år sedan liksom. Och ändå kunde åka dit och vart jag än gick in på kaféer och sådär och åt mat och vad det nu var så pratade jag svenska som jag alltid har gjort. Och nu var det liksom så här. Nej. Och sen var det en som kunde som ville prata svenska med mig och då berättade hon också så här att nej, men det är liksom kört. Folk gör inte det längre. Det är över. Den tiden är förbi just nu. Men alltså, och jag tror att de kanske bara gör något statement eller något sånt där, att liksom profilera sitt eget språk och så. Det kanske är så, vad vet jag. Men det måste... Det kan det bero också lite på vart man är i Finland? Kanske. Jag har ingen aning. Det är som sagt bara vad jag tänkte på när jag var där. Jag bara, vad händer? Liksom, pratar med mina släktingar. Och de bara, nej, det är tyvärr så just nu. Här. Mm. Det är trist. Hej. Hej. Det var ju Åbo för övrigt. Aha. Där rök min teori. Men, för det var rätt så kul, för vi har ju tävlat mycket i Finland så här, med hästar och så. Mm. Och mina föräldrar kan ju finska, men vi pratar ju liksom svenska helst. Då var det alltså kul liksom, för då kunde de ju alltid spela lite dumma om det var någon som kom vara otrevlig. Liksom såhär, åh nej, men vi är svenska, vi förstår liksom inte. Och sen så förstod ju de vad finnarna sa ändå när de gick bort och pratade om oss. Liksom. Så det var typ alltid såhär, de dumma svenskarna liksom. Bara, vi förstår allt. Ja. Han förolämpar mig. Ja, men det är lite såhär, så man skriver, då man såhär kan avgöra såhär, ska jag gå fram till honom och säga att nu vet jag vad du säger liksom. Men då, ja, så försvenskad som man är så håller man ju sig undan ändå. Jag vill bara säga att om det finns några icke-rasistiska finnar som lyssnar så vill jag be om ursäkt för mina antaganden. Men klart, inte det finns alla finskar givetvis. Hashtag. Inte alla finnar. Inte alla finnar. Nej men gud, nej men så tänkte inte jag. Så jag menar, jag tror inte liksom att det här rent beror på någon slags rasism på det sättet. Jag tror mer att det är någon så här attitydförändring bara överlag. Liksom, att det är finskar, vi ska försöka hålla på det här nu. Jag har en finsk kollega som bor i Finland och säger att det finns en del svin. Kanske. I Sverige finns det inga svin. Nej, alltså, i Sverige finns det ju massor av svin. Sverige. Det är svårt för oss att veta om man väljer bort att prata annat språk här för att där är Finland. Hon har säkert överdrivit, men hon sa att det är vanligt att man inte gillar typ invandringen och typ bränner refugee homes. Oj. Vilket jag menar, det har hänt i Sverige också givetvis. Ja, det är ju idioti. Jag har ingen aning. Jag har aldrig varit i Finland. Och får skärpa sig, fan. Alla får skärpa sig, oavsett om du är svensk kvinna eller vad det nu kan vara. Ja, vad det finns för andra nationaliteter. Mörda folk och vara dum och sånt, det får man göra i sömnen, eller hur var det nu? Eller i tv-spel. Ja, det är... Så, ja, men du får helt enkelt återkomma, Jimmy, när du har klarat Detroit och säga liksom hur det står sig jämte de andra spelen i Quantic Dreams historia. Ja, för jag kände att efter att spela Beyond, och det här är inte så populär åsikt. Just då kände jag att då var det nog en av de bättre upplevelserna jag haft det året. Men det var också på grund av att det finns de här riktiga, alltså topparna i det spelet som David Cage gör riktigt bra. Det var alltså efter det, att du hade klarat det liksom, direkt efter hela sci-fi-grejen. Slutet är absolut sämsta i hela spelet. Slutet är helt, det kommer från ingenstans. Det är så random. Men det ska vi inte spoila om, Ida, vi spelar. Nej, precis. Jag kommer säkert hinna glömma det, men... Ja, men alltså det... Alltså man ska kunna säga så här, man ska kunna ta bort den scenen och det ska göra ingen skillnad, om man säger så. Mm-hmm. Men den scenen är så bizarr. Alltså den är så bizarr. Alltså jag tror inte att du kan gissa vad som ska hända. Så att då är det ingen fara. Jag håller på att fantisera en massa korvar som hoppar upp i marken. Och... Ja, men det är för att det är kul. Tänker jag. Så bizarrt är det inte. Va? Men det är bizarrt. Men Ida, har du spelat något roligt?
Ja, det är klart att jag spelar roliga saker, men det är liksom inga nya saker jag spelar just nu. Just nu så spelar väl i stort sett samma spel hela tiden som jag har gjort ett tag. Alltså jag betar av Sea of Thieves, jag spelar jättemycket Overwatch, jag spelar lite Fortnite och sen så är det väl typ Surviving Mars som går mest just nu. Och sen så spelar jag klart Telltales Batman-spelen. Mm. Båda säsongerna? Ja, precis. Mm. Vad tycker du om dem då? Ja, jag tycker ju inte om liksom läderlappen i sig. Batman. Jag är inget Batman-fan. Alltså överlag? Alls, nej. Jag är inget Batman-fan. Jag tycker väl att någon film möjligtvis är bra sådär, av de här som har... filmerna som har gjorts helt enkelt. Alltså, bästa jag kan inte Batman ens namn på. Batman vs. Superman. Nej, för fan, det tänker jag inte ens titta på. Alltså. Nej, det är bra, den är horribel. Men den med Jokern är ju bra. Ja, det är den bästa. Mm. Det är den definitiva sanningen. Alla andra har fel. Och sen den där som kom senare med Bane, som hade trosor över facet. Det var ju en ren katastrof med klappkonen. Och där kände jag bara, nej fy fasiken, det här är sån dynga. Sån skit. Jag tycker i och för sig den är bra, men den är inte närheten lika bra som Dark Knight. Och Jimmy säger att jag och Jimmy har haft den diskussionen sedan 2012. Uh-huh. Och han bara, Rises är bäst. Jag bara, nej. Jag älskar den Dark Knight Rises. Den är skitdålig. Och vad är grejen? Det kommer en superhjälte med trosor över huvudet. Det är ingen trosa, det är en mask. Nej. Nej. Det är så ascoolt. Jag säger vad nej är det för trosor? Det. Nej, ja. Det, alltså, de skulle kunna, alltså, jag åter till spelet, för där dyker ju faktiskt Bane upp. Tänker jag. Och där ser den okej ut. Och det är det som det som jag om man jämför. Nej. Han har inte trosor över facet. Det är liksom där min gräns går. Han har kört typ sina speedokallingar istället över facet. Ja, men det är bättre. Med den mustaschen då. Alltså jag som sagt inte insatt i Batman på det sättet. Jag såg väl det när jag var barn och det var den här puff Kapow och alla de där specialeffekterna. Det är liksom den Batman jag har med mig. Batman och Robin. West Batman. Så, när jag liksom... Och så var jag lite så här skeptisk. Ska jag verkligen spela Batman? Varför ska jag göra det? Jag tycker inte om Batman. Och så drog jag igång Telltale-spelet. Och det är skitbra, är det? Alltså, verkligen. Jag älskar det. Jag tycker det är jättebra. Och tvåan tycker jag är bättre än ettan. Ja, så det kan jag verkligen rekommendera. Om man gillar de här typen av spel förstås. För det är väl lite det också. Man måste väl gilla Telltale-spel. De här är ju ändå, om man jämför till exempel med Tales from the Borderlands eller Walking Dead och sådär, så är de ändå lite så här mera actionfyllda. För du måste vara ganska snabb på dina knappkombinationer. För det här blir det kombinationer. Det är inte bara så att du ska vara snabb och välja liksom dialogval sådär. Utan kommer du någon emot... Ja, här är det slagsmål och du behöver liksom vara snabb på att trycka, annars så dör du. Där, så... Jag tror inte Batman det är dör. Nice. Eller jo, det gör han i och för sig, så får man starta om. Precis, han dör och så får man ladda in igen då. Jag gillar också de spelen. Alltså, de är rätt ballsy för att de verkligen stänger upp och ner på många etablerade Batman vad man kallar det. Tropes, alltså vad hans föräldrar är för typer av människor. Verkligen. Och liksom bara Joker i den här liksom, han är så amazing. Den är så annorlunda för att det är liksom, och det är så, han verkar så harmlös till en början, men vi som spelare vet ju liksom att det här är ju Joker. Men ingenting han liksom säger eller gör hintar på att liksom han är Joker, och sen så det blir så ansättning, för man bara sitter och väntar hela tiden bara, när ska den här killen sprängas liksom. Det är fantastisk karaktärsutveckling och för liksom inte spoila för mycket då men han, den karaktären, den slår allting nästan som jag har sett av allt annat Batman då. Och jag tror att också han är lite lik Junkrat på något sätt. Nu när du säger det faktiskt. Och jag älskar ju Junkrat i Overwatch också, så jag vet inte om jag har liksom en liten förkärlek för den typen av karaktärer i spel. Nu skrattet när du säger det. Och liksom kroppshyddan och galenskapen på något sätt. I love it.
Ja, nej. Ja, och så, jag gillar också liksom att det är mycket mer än att man spelar Batman. Man spelar ju faktiskt Bruce Wayne i första hand, känner jag. Precis. Och det tyckte jag var... Jag tror det sista episoden i andra säsongen var man var ju aldrig Batman, liksom. Som jag minns det. Men jag kommer till det. Nej, men det är bra spel. Ja, verkligen bra. Och nu tänker jag fick lite så här Telltales-sug nu. Så jag har några kvar som jag inte har kört än. Alla är inte liksom jättebra. Det måste jag så kolla upp vilka jag har bommat egentligen. Jag kommer Minecraft Game of Thrones tusen om jag kommer spela. Ja, Game of Thrones kommer jag nog skippa. Ja, Game of Thrones kan man verkligen skippa. Helvete, det är det sämsta jag spelat från Telltale. Mm. Sen det som kom innan Walking Dead, typ Jurassic Park och... Ja, men de skiter jag, utan det är nog mer från Walking Dead och framåt. Till exempel Wolf Among Us har inte jag kört. Åh, det är fantastiskt. Det är typ det spelet de har gjort. Ja, jag är skeptisk om det kommer slå Tales from the Borderlands, för det är min favorit hittills, men ja, alla andra har jag måste ju beta av den, för nu såg jag väl att en tvåa ska komma. Ja. Det ska du göra. Jag var så himla orolig. Så du har ju tid på dig. Alltså jag var orolig att de hade lagt ner uppföljaren. För att de utannonserade att de hade Wolf Among Us säsong 2 för ett och ett halvt år sedan kanske. Okay. Och då hade det varit tyst länge, för jag tror Wolf Among Us kom ut 2014 tror jag. Så att man hade redan typ antagit att det inte skulle bli mer. Och sen så bara, men det kommer en tvåa. Och sen kanske ett halvår senare så fick de ju så här... avskeda massa folk och strukturera om företaget. Och det var så här, vad händer nu med Wolf Among Us? Men jag är glad att det kommer en uppföljare, för att det var riktigt bra. Jag tror det var inte 2013, det måste ha varit. För att annars jag har ju inte spelat det på 360 i så fall. Nej, men det var ju typ... Wolf Among Us? Ja, det måste ha varit 2013. Ja. Okej, men om första episoden kom 2013, alltså det var ju typ ett halvår mellan varenda episod, det tog jättelång 11 tid. 11 oktober 2013 till den 8 juli 2014, säger här kära Wikipedia till mig. Så ni hade båda rätt. Mm. Ja, det var så himla långt mellan episod 1 och 2, kom jag ihåg. Och det där är kämpigt, det är därför jag liksom har väntat nu med Batman tills liksom allting har varit släppt ordentligt. Ja. Så att jag inte har liksom... Jag väntar. Jag känner att det har varit svårt liksom att bibehålla någon sorts engagemang när man måste vänta så länge. Mm. Så att, jag menar, de sista tre episoderna av Batman 2 fick jag liksom köra back to back bara för några veckor sedan, för att liksom jag hade aldrig lust. Okej, nu har det gått så lång tid, men nu har avsnittet kommit, men jag vet inte om jag är sugen. Ja, man kommer liksom ur det. Men när man får köra det i sin egen takt så går det mycket snabbare. Jag körde Walking Dead 2 körde jag på typ en kväll. Ja, men det känns också som så här, det där vill man köra helt och hållet. Mm. Walking Dead. Lite deppig över att de har sagt att det liksom blir det sista med Walking Dead. Fast det tycker jag tycker är rätt skönt. Det är rätt bra, jag med. För att jag tyckte inte om New Frontier. Jag tyckte det var okej. Jag tyckte den var okej. Och de kan få göra några sidospår. Jag gillar ju Michonne till exempel. Det har inte jag spelat. Jag har förstått att det inte är så många som har kört det. Och det är en miss tycker jag. Alltså kör det. Det är ett riktigt bra Telltale-spel. Det är bara tre episoder eller något sånt, va? Jag tror att anledningen till att jag också inte har spelat det är för att jag har inte läst så långt i serietidningen. Mm-hmm. Så att jag vill inte få den spoilad för mig vad som händer med Michonne, för att den här ska utspela sig mellan någon period hon typ inte är med i serietidningen, och då vill inte jag veta varför. Jag skulle säga mellan serie 126 och 139. Precis, så att jag där är inte jag än i serietidningen. Nej, men annars så är det tips. Jag tycker det speglar ju också någonting som jag inte ofta tycker att man får se i spel. Den här mamma känslan grejen. Jag får se många pappor i spel. Ja, det gör det. Och det är just därför jag också tyckte det var så häftigt att se just det här eller spela Michonne, för att det kändes väldigt, väldigt gripande liksom ur mammas synpunkt. Nu när du sa det så försökte jag komma på exempel på där man spelar liksom en mamma och där det faktiskt har, inte bara att man är karaktär som har barn, utan att man är liksom i en mamma, moderroll. Ja. Jag kan inte komma på många. Så jag kan inte komma på kan något. Kan du komma på en? Nej. Först jag tänkte på vad...
Men det, alltså, det jag inte, hade ju koll på det här förut, men det har fallit i huvudet. Det räknas inte ens. Jag tänkte på Metroid och Baby Metroid, men det räknas ju inte. Mammor i spel, då har vi Binding of Isaac. Ja, men där spelade ju... Där spelar man väl barnet. Ja, det gör man. Nej, jag vet inte, men massor av pappaspel. Det är inte många mammaspel som jag känner till. Mm, nej. Sant. Ja, kanske ifall man räknar då Walking Dead med Clementine och vad heter ungen? Jag kommer inte ihåg. Ja, men precis. Det är väl det närmaste. Som jag har klämt då, eller så. Ja, precis. Mm. Nej, och sen, visst, man kan väl se Fallout 4 om man väljer en kvinnlig karaktär, kanske? Fallout 4, ja, jo, det är sant. Men det, ja, precis, det är ju mer liksom generellt föräldraskap än moderskap, mm. liksom. Ja, nej. Finns så, mer sånt. Någonting. Och mer sånt, ja. Är bra ur den synpunkten. Jag är ju, till skillnad från dig, så är jag ganska trött på Telltale-modellen, så att jag spelar ju bara dem jag verkligen, verkligen vill spela. Så jag lär, ja. Inte, jag lär inte spela Mission faktiskt. Dels för att mest för att då liksom att jag läser inte tidningarna och jag är ganska trött på Walking Dead, och det enda anledningen till att om jag ska spela ett nytt Walking Dead så är det för att Clementine är med, för att jag är fortfarande investerad i Clementine. Jag tycker det är lite skönt att beta av sådana här typer av spel, för att jag menar, jag tittar just nu i stort sett inte på någonting, film eller någon tv-serie eller någonting sådär, så då är det så här, ja, men jag klämmer av lite Telltale-spel just nu då. Mm, jo. Eller, ja, men det är just skönt att ta liksom en episod på en kväll liksom, ja. Och sen så en annan, någon annanstans, för att det är så tydliga liksom avslut. Det är faktiskt rätt så skönt. Jag gillar den episodmodellen faktiskt. Mm. Jo, det är skönt. Och de har bara fått vara lite mer konsekventa med släppen. Nu tror jag i och för sig att Batman säsong 2 har varit ganska konsekvent. Nu har de varit rätt så bra med det. Ja. Faktiskt. Vad fan, de undrar mig inte första säsongen av Minecraft. Det var bara 2 månader sedan var allt ute liksom. Mm. Ja, där lade jag ner. Jag orkar inte spela Minecraft. Det höll mig inte. Mitt intresse. Jag har inte heller spelat Minecraft. Jag kommer ihåg att det var typ där det vände för dem, att de började liksom skicka ut dem liksom i bra tempo, så att det inte blir det här flera liksom månaders uppehåll. Game of Thrones var verkligen, alltså det fick jag verkligen tvinga mig igenom. Nej, det kommer jag nog skita i totalt. Det var svårt ointressant. Just för att, men det var bara för att de skulle liksom knyta in det i tv-serien. Mm-hmm. För det är liksom så här att typ de karaktärerna som var från tv-serien, de kändes inte ens som sina karaktärer. Nej. Och det liksom så här, och då blir det en sån ointressant story också, för att de får inte påverka världen direkt. Nej, man vet ju, den här karaktären kommer inte jag kunna ändra öde Nej. För någonting, och den här karaktären är inte med, så han kan dö liksom. Ja. Ja, jag är ju skeptisk till tv-serien överhuvudtaget, så jag ser fram emot sista som fan alltså. Men jag är ju Die Hard-böckerna, och jag har liksom läst böckerna för så länge sedan, och sen så liksom så pajar de det. Before it was cool. Man får liksom se det som någonting helt annat, då är det okej, okay, men det är svårt att se det som Game of Thrones. Det förstår jag. De har liksom helt plockat bort vissa karaktärer som är jätteviktiga, och sen ändrar storyn, och bara det liksom hur Tyrion framställs och allt sånt där. Nej, det är en helt annan grej, den där tv-serien. Mm. Jag känner att det är lite sån, blir det inte så lite det blir liksom oavsett nästan. För att jag kommer ihåg alla, när Sagan om ringen kom den första, så jag menar, alla i min skola var helt up in arms. Liksom, alla var Sagan om ringen-fans över en natt. Förutom min faster som hade växt upp med de här böckerna. Och bara, de tog bort Bombadil och det var så här och så här. Liksom. De gjorde en väldigt bra tolkning ändå tycker jag, när de gjorde Sagan om ringen-filmerna. Det gjorde de ändå bra, och jag har inget problem med att de ploppade in liksom arven och så där. Ganska mycket, men just Game of Thrones, det är sådana här otroliga förändringar som liksom känns, vad fan håller ni på med? Ja, och sen har de själva liksom lagt in karaktärer som de sen säger, oj, vi har inte tid att fixa den här karaktären, så den bara försvinner, eller liksom blir helt obetydlig, och då blir det såhär, alltså det blir sloppy. Ja, och det är ganska sloppy gjort. Och sen märker man när de har gått bort från böckerna, när de inte har materialet att luta sig på, då ja, det var tydligt som fan även för mig som inte har läst böckerna. Ja, liksom att... då har det blivit sämre. Jag tycker om serien, men det har blivit sämre när de inte har böckerna som guide.
Det har blivit mer fartfyllt, men den liksom fingertoppskänslan de hade förut är inte längre där. Och det var liksom jag märkte det med en gång liksom, att den här säsongen, det är någonting som har hänt, och det är liksom jag fick reda på det sen, och bara, ja, men de har inga böcker att gå efter. Jag bara, okej, ja, men det makes sense. Jag har bara läst, jag håller på att läsa första, och jag är typ halvvägs igenom det. Jag är så långsam på att läsa för att jag finner nästan aldrig ro att liksom sätta mig ner och koncentrera mig på en bok. Okej. Okay. Jag har jättesvårt för det, vilket är synd, för att när jag var yngre älskade att läsa. Jag kunde liksom plöja igenom en bok på liksom en dag. Men jag försöker, jag är halvvägs in, och hittills tycker jag liksom att det är typ, alltså, det jag läser nu är liksom väldigt troget i första säsongen av serien. Det har varit jättekämpigt, för att jag började ju läsa böckerna liksom någon gång 2000, tror jag. Då var det tredje boken som kom. Så fick man vänta 5 år på nästa bok. Så fick jag vänta 6 år på nästa bok. Så det har varit ganska lång period. Han skriver inte snabbt alltså. Nej, han gör inte det. Men det kan jag kanske förstå. Att det är väl skönt att han inte hasplar ur sig någon skit. Ja, jo, det är klart. Det känns ju väl genomarbetat så. Men just nu så, om det, tanken är att han ska släppa 2 böcker till, då kom igen nu liksom, det är 2018. Du är inte 30 längre. Nej, det var ju så roligt, för när jag började läsa de här böckerna, nu pratar vi om böcker och sånt där, men ja, skitsamma. Men då var det ju ingen som visste vad det var för någonting. Jag hade ju mailkonversation med honom, liksom, för jag var så här, ja, så här, hallå, ja, men ni har slutat översätta de här böckerna till svenska. Vad beror det på? Han bara, nej, men okej, jag ska kolla med vad det beror på. Liksom, nej, men man tycker liksom inte att det är tillräckligt stor marknad i Sverige, så de kommer inte översättas just nu till svenska. Och sen bara, hände något. Ja. Mm. Nu gillar alla Game of Thrones. Jajamän, och då har de kommit på svenska. Läser de på svenska eller läser de på engelska just nu då? Jag har ju läst dem på engelska, men sen har jag läst om dem på svenska. Okay. Ja, för de första böckerna översattes till svenska. Men sen så var det, runt 2005 och 2011 eller vilka. De kom inte på svenska först, så de läste jag på engelska. Mm. Kommer inte ihåg om det var 1 eller 2 böcker. Men ja. Och då fick man ju lov att ta dem på engelska helt enkelt. Jag läser på engelska mest för att jag känner bara, jag vill inte hamna i en sån situation då liksom Winterfell blir Vinterfall och sån skit. Vinterhed. Det är ganska enkel engelska ändå att läsa sådär, så jag kan faktiskt rekommendera folk att göra det. Största omställningen för mig är att alla karaktärer är mycket yngre än vad de är i serien. John, som är, han är en ung vuxen i princip i serien, men han är ju, vad är, 14 och sån här skit. Det är liksom hela bebisar. Så när jag läser det så ser jag ju liksom Kit Harington framför mig när John är liksom i fokus i boken, men det är liksom 14-årig Kit Harington. Ja, nej, jag gör ju inte det. Jag har ju min egen bild på hur de ser ut, och sen så när jag ser tv-serien så bara, vad fan. Det är så många Tyrion, jag menar, han är ju ändå, alltså han är ju ganska deformerad. Ja. I böckerna liksom. Han är ju, heter det för någonting, puckelrygg, och huvudet är skevt, och han har ju, alltså, näsan slicas av ett tillfälle. Och ögonen olika färger och sådär, men jag menar, i tv-serien han är ju ändå rätt snygg. Den mest attraktiva dvärgen i historien. Ja, det vet fan, men men ändå, han är ju good looking guy liksom. Ja, nu, ja. Ja, men det, ja, nu har jag fått säga det också i en podd. Tack. Mm. Ja, du är liksom OG Game of Thrones. Det är inte många jag känner som kan säga att de är. Mm. Det är, ja, jag är ju ett fake fan. Jag såg första säsongen och sen köpte jag böckerna. Mm. Jag hade ingen aning om vad det var för någonting. Nej. Nej, nu är det stort. Ja, det är det. Men jag kan ändå sålla mig till de som har läst böckerna och bara, ja, jag har faktiskt läst böckerna. Ja, det är skönt. Jag kan säga, jag har faktiskt påbörjat. Det är bara, jag har böckerna. Jag har sett dem i en bokhandel. Jag vet att de finns. Jag ser fram emot nästa säsong. Jag tycker att det var så mycket som hände i slutet av förra, liksom, att nu drar det verkligen ihop sig. Ja, det är sjukt mycket korv i tv-serien i alla fall, om man jämför med böckerna.
Ja. Det känns lite så här att de försöker bära upp handlingen på något sätt. Vi gissar så mycket korv som möjligt i varje episod. Alltså det första jag tänkte på var liksom, menar du korv som... Du vet vad jag menar när jag pratar om korv. Nej, men alltså jag vet ju inte det. Hade någon annan sagt korv så hade jag tänkt att det är mycket liksom manliga könsorgan. Men när det är ja, du det så är det liksom, pratar du om bokstavliga korvar nu? Ja, men du har ju sett Game of Thrones, du vet ju att det inte existerar korvar i... Jag försökte komma ihåg, bara, ja, men Arias kompis var ju någon typ bagare, kanske hade korvar där. Jag vet att det finns, jag vet att man får se en korv i tv-serien Game of Thrones som var också relaterad till en, ja, just det, ja. En insinuerad korv. Ja, precis. Så tolkar du hur ni vill. Det är väldigt mycket korv i Game of Thrones tv-serien i alla fall. Det är väl inte riktigt lika mycket i böckerna. Det är liksom, om man skulle tolka in böckerna till tv-serien så skulle det stå om korv och nakenhet på varannan sida liksom i böckerna, och det gör det inte. Det har bara varit en korv liksom scen i böckerna för mig hittills. Mm. Det är första natten med Daenerys och Drogo. Yeah. Den är inte alls lika, den är inte alls lika morbid i böckerna som det är i serien. Där gråter hon och jävla så här var liksom i boken. Hon var ganska villig. Ja, men precis. Och jag bara, okej, okay, det var inte alls lika jobbigt som jag trodde det skulle vara att läsa. Ja, korv är gött. Men är det något sånt i spelen också då? Alltså, jag kommer ju nog aldrig spela dem ändå. Jag vet inte om det fanns en enda sexscen i spelen. Nej, inget naket i dem vad jag kommer ihåg. Även om jag älskar korv sådär, men just sexscener och sånt i spel är ju katastrof. Det brukar... Jag har inga problem med sexscener så att jag tycker bara att det liksom, på grund av att animationen ibland är lite rough så ser det så onaturligt ut. Särskilt kyssar tycker jag är svårt. För att man ser liksom, alltså om du spelar Heavy Rain någon gång så skulle du se när Ethan och... vad heter hon? Zoe? Nej, det gör hon inte. Hon inte Zoe? Du kan säga vilket namn som helst till mig, jag kommer ändå inte komma ihåg. Kommer inte ihåg. Journalisten? Ja, hon är journalist, precis. I alla fall, när de hånglar, det är liksom bara två typ blundande karaktärsmodeller med öppna mun som bara gnuggar ihop sig med varandra och liksom gör sådana ljud. Och jag bara, åh! Nej, men det blir pinsamt. Det är bättre om man bygger upp liksom handling så det blir feels på det sättet. Då funkar det, jag tänker, typ som man spelar Dragon Age eller något sånt där, om man verkligen känner dramat emellan. Då ger det ju någonting, men själva sexscenen då är ju, kan de för mig plocka bort. Madison heter hon. Ja, men sen problemet också med sexscener i spel är ofta att det ska ju också vara en så här belöning på att du har gjort någonting snarare än att det leder upp. Så att det blir ju redan där blir det bara jättemärkligt. Även typ i Mass Effect så är det liksom att du bygger upp ett förhållande med någon karaktär och allting liksom, målet är att få se lite rumpa. Ja, och sen så och sen händer ingenting efter det i förhållandet. Det är verkligen så här, nu har de legat. Nu är peak relationship. Ja, precis. Det blir inte bättre än så här. Det finns inget annat vi kan göra med detta just nu. I Dragon Age Inquisition så sköttes det faktiskt bättre. Tycker jag också. Jag blev ju helt förkrossad i det spelet. Jag blev totalt överkörd i mitt förhållande. Alltså det sket sig totalt. Alltså, det var liksom, vem? Jag valde Blackwall. Ja, men gud vilken miss. Där gjorde du en stor visst miss. Ja, men inte bara det. Det var så att jag spelar i som de här Kunari. Ja. Så jag spelar en kvinnlig Kunari och då tänkte jag att men jag vill ju romance en dvärg, tänkte jag. För det är kul. Ja. Och helt missat. Blackwall är ju människa och ingen dvärg. Oh my god. Ja, men precis. Och jag trodde ju länge att han var en dvärg. Det var ju liksom så här, typ ett år senare. Så bara, men det är ju ingen dvärg. Jag var så här, det är det i alla fall. Men alltså det blir ju liksom... Jag förstörde den relationen totalt. Och bara så här att... Du vet, han det gör ingenting. Nej, men alltså han ber om att så här bli bortskickad. Jag bara, nej, jag kontrollerar dig. Du stannar kvar här. Och sen var det ju liksom... Det var hemskt. Nej, men han är en mesig liten martyr. Så du skulle ha tagit någon annan. Ja, men jag undrar vem... Ta vem som helst. Vem som helst. Iron Bull. Så här var det ju. Solas kan ju vara spännande. Många tycker om Solas, jag absolut hatade Solas. Men annars så Dorian är ju helt adorable. Ja, men jag spelar ju som kvinna och Dorian passar väl inte riktigt in då. Nej, han gillar ju killar.
Ja, men det här var ju liksom helt hemskt för mig också i relationen. För att när det skedde sig med Blackwall så var jag ju så desperat. Så då försökte jag ju med Iron Bull. Men så visade sig att han hade blivit bög. Och sen så var den här en av... den svarta majorn. Han hade blivit ihop med Dorian då. Precis, då, precis. Och det var ju liksom, okej, hjärtekross nummer två i spelet. Och sen, sen var jag så himla... För hon, jag kommer inte ihåg vad hon heter, men det var den svarta kvinnliga majorn. Hon totalt hatade mig i spelet, men det fanns ett flörtalternativ efter att jag hade blivit då fått hjärtkrossad två gånger. Och så har jag bara, jag är desperat. Jag kan ju jag var så här, fuck it, jag kör. Och hon skrattade ju mig rakt upp i ansiktet. Så det var så här, hjärtekross nummer tre. Så att, det du där, har inte tur i kärlek. Du, typ i Witcher 3 blir du ju också helt lurad på vinsten. Men det var inte bara vinsten, det var ju det så att jag tänkte ju mer avancerat än vad spelet var upplagt. Det var ju det som var problemet. Mm-hmm. Du kan inte säga till två kvinnor att du älskar dem på samma gång. Men det var ju så här månader mellan varandra dessutom. Det har ju gått lång tid i spelet. Låg du med flera, då blir du dumpad sen, va? Nej. Jag låg inte med flera. Jag låg inte med någon. Då spelade du spelet. Låg du inte med Triss heller? Va? Nej, för att kolla här. Jag var inte, med... Du var inte på enhörningen och låg alltså. Nej. Men, så här gick det till för mig i Witcher 3. Det är så hemskt. För att eftersom jag hade ju spelat Witcher 2 innan och jag känner inte igen Jennifer och jag romansade Triss i tvåan. Och då var jag så här, men det är klart jag kommer romansa Triss igen. Så jag sa att jag älskar henne och allt det där, men jag tror inte att jag låg med henne. Sen så... Det gjorde jag. Sen är man ju liksom en hel ark med Jennifer. Och jag vet ju att de här två karaktärerna har historia tillsammans. Och så är man på den här bergsklippan och liksom hon bara typ, man sitter där typ i, hon sitter i ens armar och så här, och då kan man säga att man älskar henne också. Jag bara så här, ja men det är klart att jag gör det. Vi har ju den här historien tillsammans. Liksom, jag tänkte så här, så att, det var ett bra moment. Jag kan ju liksom inte förstöra det. Så att jag sa att jag älskar henne också. Men jag låg inte med henne heller. Och sen kommer man till slutet av den här grejen. Och då typ leds man in... Som att man ska typ ha en trekant med de här. Och jag var så här, det här är ju liksom inte, det här är ju inte min Geralt heller. Så jag kände att det liksom gick helt mot min bild hur jag har byggt upp den här karaktären och vad jag känner liksom i spelet. Och sen så liksom, de blåser ju en totalt. Ja men du får ju skylla dig själv om du har hållit på och sagt i massa andra. Nej, men flera du kan inte säga till två kvinnor att jag älskar dig och jag älskar dig också. Om de inte är med på det så kan du inte göra det. Men det var ju helt, jag ville ju ha ett samtal med dem. Jag ville prata om det här. Du ville ha ett samtal. Nej. Jag var inte alls med på trekantsgrejen och min Geralt såhär gubbsjuk och bara ho. Men att liksom, du inte fattade det att när hon säger det, alltså det är ju svårt att säga nej där för att hon blir ju så ledsen. Jag var ju tvungen för att jag hade också spelat tvåan. Ja, men är det bättre att ljuga då? Det är väl bättre att säga att man inte älskar någon om man inte gör det? Jag vet ju inte! Det är det. Har du inte koll på vem du älskar? Det är ju liksom hela den grejen med ginnen och liksom den här backstoryn med att hon fick den här ginnen att se till att deras öden alltid skulle vara sammanlänkade och liksom jag måste se för att våra känslor för varandra fortfarande gäller efter att vi har liksom ogjort det. Det är ju utvecklarens sätt att ge det liksom en naturlig out att okej, vill du vara med Triss? Okej, men då har vi den här. Nu har du liksom ett lätt sätt att liksom säga åt henne att nej, men okej, det var bara en förtrollning. Nu fast när den är borta så är jag inte kär i dig längre. Fast det här är problemet också. Att du får ju inte... Jag som inte har någon egenskap... Liksom att jag kunde ha sagt till Triss att jag älskar henne och sen är det ju kört om jag sen väljer Jennifer i alla fall. Jag hade ju... Alltså när jag hade sagt att jag älskar till båda, då hade det oavsett vad jag hade gjort här så hade det blivit den liksom trekantscenen. Oavsett. Yep. Och då har inte ens jag träffat Jennifer innan jag träffade Triss. Alltså jag hann ju i alla fall ligga med alla som det går att ligga med. Så då hade jag ju det med mig. Då vart man ju... Ja, men då kändes det naturligt för dig när du kom till den scenen. Ja, men eller hur? Det kändes liksom så här, ja, jag är ett jävla svin. Liksom. Jag har ju bedraget igen. Jag ligger med hororna, jag ligger med Jennifer, jag ligger med Shani. Det var ju inte min Geralt. Jag har inga problem med att det hade blivit problem eller att jag inte hade fått sluta med någon i den här situationen. Det har jag inga problem med. Bara det hade känts som att det här blir en konsekvens av mitt handlande. Nu blir det bara så här en gubbsjuk grej. Ja. Så det var jag väldigt besviken för. Så jag slutade liksom själv i Witcher 3 också. Men apropå det, The Witcher 3, jag tog ju hem, skaffade de här DLC-erna nu. Nu har jag ju helt tappat namnet på vad de heter för någonting. Blood and Wine och Hearts of Stone. Är det, vad sa du? Hearts of Stone och Blood and Wine.
Ja, och någon av de här så sticker man ju till någon bröllopsfest. Ja. Jag förstår det så. Skitbra, och där är det ju en kvinna. Som vill flirta hela tiden. Och då har ju jag, den här spelomgången så har ju jag varit trogen liksom hela tiden till en person. Mm. Så jag vill ju inte flirta med henne. Men det liksom går inte att komma ifrån. Det finns inte de valen. Jag kan inte säga liksom till personen att fuck off, jag är en trogen man nu liksom. Jag tror att ifall du är riktigt elak, alltså verkligen tar de hemska dialogalternativen, så kan du nog undvika det. Men man vill ju liksom säga att men alltså, du betyder mycket för mig. Jag vill ju ändå fortsätta vara kompis liksom. Ja. Men då blir det någon sån här kyss-scen eller något sånt där, och jag bara, fan vad jag inte tycker det här är okej. Du kommer vara trygg, du kan vara trygg där, för att det har ingen som helst påverkan. Jo, för mig. Ja, för dig har det. Men alltså, du kommer inte få som Jimmy fick, att du blir bestraffad. Nej, men det är ändå så här. Min moral är ju så där liksom upplagd. Jag är otroligt monogam, och sen kan jag liksom inte välja det. Däremot så kan du komma undan lätt i nästa expansion. Okej. Okay. För att det finns en... Kan man döda någon där, eller? För det känns nog bättre. Du kan inte ligga med och dra... Du kan döda massa i spelet, men det, du kan liksom, du kan säga nej tack, jag känner faktiskt inte för detta. Bra! Så det gjorde jag på min senaste genomspelning. För att jag är som dig, jag har liksom mitt samvetas. Fy fan. Ja, men det beror på hur man spelar. Jag menar, första gången jag spelade, då var jag liksom så här, nej men jag ligger med alla, det är så min karaktär är nu liksom så här, så det är ju lugnt. Låg med hon, vad hette hon, den blonda? Vad sa du för något? Du hackade. Låg du även med hon, vad hette hon, den blonda torrpackan? Ja. Jajamän. Dödade du henne efteråt? Va? Dödade du henne efteråt? Nej, det gjorde jag inte. Nej, okej. Jag är svin på vissa sätt i den genomspelningen, men inte så. Nej, inte riktigt så. Nej. Nej, vi behöver inte fråga dig vad du gjorde då. Jag låg inte med henne, men jag dödade henne. Du dödade henne? Nej. Ja. Jo, gjorde jag dödade nog inte henne. Alltså, jag bara känslomässigt dödade jag henne uppenbarligen. jag har spelat Witcher 3 tre gånger, så jag har både dödat henne och inte dödat henne, och legat med henne och inte legat med henne. Så att, ja. Det är alltså Witcher 3 tycker jag, eller Witcher-serien. Nu har jag inte spelat ettan, men tvåan och trean. Framförallt trean tycker jag gör 6 bättre än vad Mass Effect gör exempelvis. För att det är ingenting som... Det känns inte som en belöning när man har 6, utan det är mer liksom att det är bara någonting de gör när de får chansen. När de inte det håller jag med om. Det är liksom bara en del i storyn på det sättet. Ja, det känns mer naturligt liksom, som att okej, Chris och... Chris. Vad fan säger jag? Geralt och... Går bra med namn Jennifer. Idag, va? Ja, jag skulle säga Geralt och Jennifer, men jag tänkte Triss, så det blev Chris. Ja. Hur kom SK-ljudet in? Jag vet inte. Geralt och Jennifer, de är ett par, eller vad man säger. De älskar varandra, och så fort de får chansen så ligger de. Mm. Och det är liksom, ja, det är så man gör. Så att det tycker jag görs helt okej ändå. Överlag så tycker jag inte ens om Jennifer som karaktär, men nu när jag körde igenom senaste gången så kändes det som att nej, men nu ska jag hålla mig till Jennifer på deras backstory och allt sånt där. Liksom. Det får vara så. Tyckte du om henne mer när du hängav dig till henne? Eller? Det hörde jag inte igen vad du sa. Hackar jag, Lasse? Hackar jag för dig också, Jimmy? Ja. Ah, vad jobbigt. Okej, ursäkta. Jag vet inte vad det är för fel i så fall, men jag skulle fråga dig... gillar du henne mer när du bestämde dig för att liksom vara monogam med henne? Eller nej, var liksom nej. Nej. Det har mest varit en plåga att kört monogam-stilen med henne. Det är så här, jobbigt, men jag kör här, för nu ska jag köra all in liksom på henne. Jag tror jag gillar Triss mer, men samtidigt så Jennifer känns så mycket mer central och relevant för storyn i trean. Precis, och det är därför jag kör på henne. Precis, i och med att liksom hela spelet handlar i princip om Siri, och det är ju liksom i princip deras liksom delade adoptivdotter i princip. Så Triss, även om man bestämmer sig för att ha ett förhållande med Triss, så känns hon ändå liksom på något sätt som hon är liksom ett tredje hjul. Ja, och det var det jag ville komma bort ifrån, så därför jag kör på nu, men jag är inte helt nöjd.
Och det är mycket lättare att liksom att neka Triss än vad det är att neka Jennifer. För Jennifer liksom frågar det rätt upp och ner. Vad du? Mm. Jag älskar fortfarande dig. Älskar du mig? Nej. Men Triss är lättare. Det är bara att låta henne åka. Så att det är skönt. Det är bra det. Mitt hjärta. Ja. Alla dessa känslor. Ja. Jag har börjat spela om Mass Effect-spelen det senaste. Det är typ det jag har gjort. Förutom Halo med Jimmy. Och traggla vidare i Yakuza 6. Det går väldigt långsamt. Jag har inte alls fastnat i sexans på samma sätt som jag gjorde i Zero eller Kiwami. Kanske för att det är liksom efter att ha spelat två Yakuza-spel som ändå är ganska långa spel på liksom back-to-back innan jag kom in i sexan, men också lite för att det bara känns inte lika snappy i striderna. Det är lite liksom det är lite segare och det, bilduppdateringen är liksom på 30 istället för 60. Det känns, det är snyggare men det känns inte lika responsivt. Så att jag har haft lite svårt liksom att verkligen sugas in i det. Men jag tragglar mig igenom det. Det är bra ändå. Det är bra det. Har du spelat Yakuza? Nix pix. Ja, inte. Nej, okay. Men jag stödjer ditt beslut att spela Mass Effect. Jag har faktiskt själv de tankarna på att dra igenom dem igen. Finns vissa DLC jag inte har kört? Samma här. Jag har spelat allt till ettan, tvåan, men jag har inte spelat något till trean mest för att... Trean hade ändå helt okej DLC. Ja, alltså jag har hört det. Citadel-delset var jag rätt sugen på. Dels för att det var första gången man fick se... Det var väl första gången man fick se en kvinnlig Turian, va? Jag kommer inte ihåg. Men det är eller typ om det var Omega-delset. Eller jag kommer inte ihåg. Ja. Jag kommer inte ihåg. Det var jag nyfiken på. Men sen blev det lite av för att det kändes... Okej, men alltså nu är serien slut. För att jag kommer ihåg när... Med tvåan så var liksom... incitamentet för mig att köpa alla DLC till tvåan var liksom att det är förmodligen en grej som kan föras över till nästa spel. Och när trean var över så var det okej, men nu har jag ingen anledning att liksom bygga på min karaktär, utan det är slut. Men jag tror jag ska, ja, just nu är jag typ halvvägs inom tvåan ungefär. Härligt. Och det alltså jag uppskattar etta mer den här gången än vad jag gjorde första gången. För att jag är mer av ett rollspelsfan idag än vad jag var då när jag spelade första gången. För att då var det liksom, jag spelade bara actionspel och shooters i princip. Men nu är jag nyligen liksom, det var inte alls länge sedan jag drog igenom Knights of the Old Republic för första gången. Och jag spelade igenom tvåan ganska nyligen också. Så att det är roligt att se liksom, att komma från KOTOR till Mass Effect och se liksom, det här är vad som har utvecklats och förts vidare. Och liksom, det här DNA:t kommer från KOTOR och liksom föreställa sig hur det var att spela Mass Effect när det var nytt. Om man hade spelat KOTOR, liksom bara fan vad coolt det här är. För att nu är det liksom, karaktären har en röst på riktigt. Det är spännande. Ja, det är nice. Det var bara för att jag hade en månads Game Pass på Xbox och Mass Effect 1 ingick, så jag bara, men fan, jag drar igenom det. Sen fastnade jag. Jag tänkte bara spela typ 10 minuter. Och nu är jag halvvägs igenom trilogin. Ska du även spela om Andromeda? Nej. Nej, det ska jag inte. Spelade du Andromeda, Ida? Jajamän. Tyckte du om det? Ja, det gjorde jag. Tyckte faktiskt att det var ett ganska bra spel när man hade kommit förbi de första 10 timmarna. Det är klart att jag var besviken och så på ett sätt, men jag tycker att spelet faktiskt har fått oförtjänt mycket skit. Mm. För handlingen är rätt bra, tycker jag. Jag saknade väl mest det där, alltså tidigare, de andra Mass Effect-spelen har ju varit så otroligt mycket känslor med de andra karaktärerna liksom. Det har ju varit otroligt starkt och det har jag väl inte riktigt uppnått lika mycket i Andromeda. Men jag tyckte ändå väldigt mycket om. Din crew i originaltrilogin är ju liksom, det är dina boys and girls liksom, det är din familj. Ja, ja, verkligen. Det är ju fortfarande livskärlekar liksom. Ja. Och Andromeda är ju så här. Ja, det är ett bra spel. Vem var liksom huvudromansen för er i Cora. I originaltrilogin?
Miranda. Till trean. Alltså både i tvåan och trean. Ja, du körde den i tvåan. Miranda. Vem? Jag romansade ingen i första spelet. Va? Jag försökte med Ashley. Bara för att hon var en mänsklig kvinna. Och jag var en mänsklig man. Men fastän att jag inte tyckte om henne så mycket som karaktär. Rymdrasisten. Men det blev ingenting där. Jag vet inte om det var för att jag missat någonting i något dialog eller om det var typ att jag hade missat att prata med henne vid någon specifikt punkt. Men det blev ingenting. Så jag utgick från att man inte kunde romance henne. Så jag bara, men då skiter jag. Och sen så försökte jag med Miranda i nästa spel. Bara för att jag menar, hon är ju rätt snygg. Så det blev så. Vem romansade du i då? Ja, de flesta. Alltså, vem romansade du inte? Garrus är väl den som ligger varmast om hjärtat. Tänk. Ja. Garrus är typ, alltså han är min favoritkaraktär i hela Mass Effect-serien. Han är min jävla, alltså, som bro är han, va? Och samtidigt så jag hade gärna, för att jag spelar som kvinna också, och jag hade gärna romance att honom bara för att se hur det ser ut, för att liksom, han har alltid varit här, väldigt, så här bästa kompisrollen. Det är en stor kärlek där i mitt liv. Men jag bara tittar på honom och jag bara, hur fan är man intim med den saken utan att typ sticka sig överallt? Ja. Han ser väldigt obekväm ut. Så jag har alltid dragit mig lite. Liksom. Mm-hmm. Men hur ska han fånga mina bröstvårtor med den munnen? Jag vet inte. Han har en väldigt lång tunga. Kanske, ja. Får vi skylla mig själv som inte experimenterar. Ja, det tycker jag. Så jag var jättedåkig. När jag var kvinna så körde jag Jacob i tvåan. Ja, men fy! Ja, men han är en typ handsome black guy. Nej, men Jacob är black. Typ, alltså han är ju typ den tråkigaste karaktären. Ja, visst handsome, fine, men jättetråkig. Det var minuspoäng där. Jag var ganska ytlig. Inga aliens. Alltså jag romansade Tali i tvåan och trean. Faktiskt. Det var så oväntat, för att jag romansade Ashley i ettan. Och sen tänkte jag, men jag kör ju liksom, alltså jag kommer ju köra på Ashley i liksom resten av spelen, tänkte jag också, för att man håller sig trogen. Men alltså det var lätt att byta ut. Ja, alltså det var precis, speciellt efter så här, det uppdraget i tvåan när man träffade henne första gången, hon var så jävla sur och man bara, hej, jag var liksom död. Så att då var och jag hade inte varit intresserad av Tali så där egentligen i första spelet. Hon var liksom helt okej karaktär, men det var inte mer jag tänkte på. Men sen det blev liksom blev naturligt för mig i de spelen sen och romansa henne. Jag bara avbryta dig och ge dig minuspoäng för att du lät Caden dö på Verma istället för Ashley. Men jag hade ju romance där, Ashley. Ja, men det skiter jag i. Man låter inte Caden dö framför rymdrasisten. Nej, men för fan. Caden är ju också så här skittråkig. Du spelade Soldier också, va? Ja, det gjorde jag. Och Ashley är till och med Soldier. Hon har inget värde i din squad. Jag romance henne. Det var det värdet. Så du satte dina egna personliga kärlek känslor framför dina plikter. Alltså, känslor är viktigt i Mass Effect. Jajamän, alltså mm-hmm. mina kompanjoner i Mass Effect 1 var liksom Rex och Garrus. De hade jag med mig liksom on the field, så att säga. Så att jag hade ingen nytta av Caden. Och plus att han var tråkig. Så valet var enkelt. Caden verkar så snäll ju. Det är bara att spela om igen och spela annorlunda. Mm. Jag tror att när jag spelade med fem chips så tror jag faktiskt att jag lät Caden överleva. Men jag spelade klart trean med den karaktären, så att jag vet inte riktigt hur det slutade. Men jag romansade inte honom heller, tror jag. Nej. Det finns tid för det också. Man kan väl romansa Thane i två, va? Ja, kan man. Det känns... Den gröna. Ja. Han romansade jag. Som ja. Fem käpp. Jajamensan. Det gjorde jag. Jag tycker... Tänkte du fråga vilket favoritspel? Nej. Okej. Okay. Ja, men i så fall så säger jag så här. Att, jag känner att tvåan alltid har varit mitt favoritspel i serien. Och det är nästan helt enbart... Det är nästan helt baserat på att jag tycker att karaktärsensemblen är som bäst i tvåan. Håller med.
Det handlar inte så mycket om liksom typ uppdragsdesign eller något sånt att göra, utan det är bara jag gillar mitt crew i tvåan. Jag tyckte det var lite synd med trean, att det kändes så mycket mindre och mångfacetterat i trean än vad det gjorde i tvåan. Vega var, ja. Jag gillade Vega. Ja, jag tyckte Vega, jag skulle precis säga Vega var en babe. Men nu när jag har spelat, återigen nu när jag är lite mer ett rollspelsfan och spelar om dem, så känner jag att jag uppskattar ändå lite mer liksom lite djupare rollspelselementen i ettan jämfört med vad man får i tvåan, för att tvåan känns mycket mer som en liksom som en third person shooter än vad ettan gjorde. Ja, kanske. På gott och ont, för att striderna kändes ju aldrig särskilt bra. De var ju väldigt klankig i ettan och de känns ju mycket bättre i tvåan. Så det är ju bra att... Ja, det är en stor förbättring. Ja, och det känns nästan... Jag tror det känns ännu bättre i trean. Man kan ju rulla runt och grejer. Det är skönt att kunna hoppa. Kunde man det i trean? Jag vet inte om man kan det ändå. Jag tror det. Ja, eller, ja, men jag tror att... Jag får med att det var någon skillnad från... något av spelen i alla fall, med de här rörelsemönstren som jag bara, oh, wow, ja. Det här var skönt. Jag kommer inte ihåg. Jag vet att man kan göra kullerbyter åt liksom fram, ja, tillbaka. Det kanske var det som var någon förändring. Men, nu blir jag sugen på att köra mer Mass Effect. Jag också. Men, det är ett bra spel. Men vi ska segla i veckan. Ja, första planen. Vi ska spela Sea of Thieves tillsammans med Ida. Ah, ja, jag tänkte bara, hon ska bokstavligen ut och segla. Vad spännande det är, tänkte jag. Det är nästan bokstavligen, det är nästan samma sak. Precis, vi måste spela Sea of Thieves med Ida. Ja! Ja, men det får vi göra. Om ni klarar av att spela med mig. Ja, då, det ska nog gå bra. Alltså jag och Oliver, vi går på grund lite då också hela tiden. Alltså jag är inte den här personen som pratar styrbord och babord och att man måste göra de här perfekta inställningarna vid bryggorna. Utan Jimmy, jag är med så här, totalt kaos. Spela. Kör. Jimmy är aldrig frånvarande ens när vi åker båten. Han tycker det är så jävla roligt att segla runt, men han behöver aldrig göra någonting. Han sitter och kollar på Twitter medan jag riktar segel och skit. Nej. Nej, men det är lugnt. Jag är kapten Korv styr. Det är lugnt. Ja, det är bra. Ja. Och sen ser man någon skepp, då kan man ju gärna köra in i dem eller något. Det är roligt, det måste vara kul. Den stora uppdateringen kommer nu på den 29, va? Yes. Jajamän. Men det kan bli kul. Men vi kanske ska sätta punkt här, Oliver. Ja, jag tror det, faktiskt. Jag ska gå och streama lite snart. Faktiskt. Så jag måste hinna äta lite mat. Härligt. Nu när lyssnarna hör detta avsnitt så har du streamat klart. Den här gången, men för framtida, vad streamar du och vad kan man interagera med dig? Just nu så streamar jag på kanalen Voxelcat, men framöver kommer du även bli på YouTube-kanalen Inga konstigheter som jag håller på med. Annars så lättast är väl bara att söka rätt på mig på Twitter, och då heter jag inte Andrea utan Andra Ideal. Eller Ida Lander då, för Andra Ideal är ju då ett anagram. Andrea Ida. Precis. Så man kan ju hålla koll på mig där, så ser man vart jag streamar. Det är kanon. Tack så jättemycket för att du ville vara med och köta skit med oss. Alltså jag trodde knappt du ville ha tillbaka mig. Jag tänkte jag hade förstört eran podd förra gången jag var med. Det gick ju jättebra. Ja, det är bra. Det gick jättebra. Jag är väl lite mer låg idag, lite så här jämn nivå nu när jag sitter här och är hungrig och lite bakis och sådär. Så. Det är kanske vinnande koncept. Det blev jättebra, tycker jag. Ja. Ja, det är skitbra. Det har varit jättekul att få vara med. Ja, det har varit jättekul att ha med dig. Yay! Och det var ju veckans spelsnack, som man kallar det. Det var cheesy. Ni hittar oss på Twitter på Spelsnackpodd, på Facebook på spelsnack.com, på... Har jag sagt Facebook? Ja, precis. Vi har ett Instagram-konto som Jimmy lägger upp roliga grejer på ibland. Ni kan mejla oss kontakt@spelsnack.com, eller? Ja, precis. Det är rätt. Ja, kanon. Härligt. Ni hittar Jimmy på Seppala
2019. Ja, stämmer bra. På Twitter. På Twitter, ja. Och mig på Oliver Thulin. Så tack jag för att ni lyssnade den här veckan igång. Följer du mig? Jag följer er. Ja, ah, men jag tänkte det. Oliver blev nästan förnärmad. Jag vet att Ida följer mig, så jag tänkte att vänta nu, om Ida inte följer mig, vem är det då som följer mig? Vem är det du har interagerat med? Eller hur? Det är Andrea. Andrea, det är därför min hjärna bara hoppar dit. Ja, precis. Tack så jättemycket för den här gången. Vi ses nästa gång. Hej då. Eller hörs kanske. Hörs. Vi ses inte. Hej då.